Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra 4 stycken prisvärda, enkla och effektiva, eller effektfulla kanske man ska säga, ögonsminkningar. Det är 4 olika färger, någonting för alla, det är få steg, de är väldigt lätta att efterlikna oavsett vilken ögonform du har, och jag tror verkligen att ni kommer gilla det här alltså. De här 4 luckorna är inspirerade utav de här 4, för den här videon är nämligen i betalt reklamsamarbete tillsammans med just Alyssa Ashley. Och om ni har hängt med på mina kanaler ett tag så vet ni att Alyssa Ashley är ett av mina absoluta favoritparfymer med märken. Och Alyssa Ashley har varit med egentligen hela mitt liv. Deras vaniljparfym är ljuvlig och har funnits i mitt liv, ja, typ hela mitt liv. Alltså den är ljuvlig. Och idag ska vi fokusera på de här. Det här är deras 4 myskdofter. Och de har 4 stycken myskdofter som de har tagit fram. Någonting för alla. Och mysk är ju otroligt universellt. Alltså mysk är en fantastisk ingrediens i parfym som jag vet att många tycker om. Och här har de tagit fram 4 stycken väldigt unika myskdofter. Och det är som sagt inspirerat utav de här olika parfymerna då, som jag har valt att göra mina looks. Så jag börjar lite med en sotad eyeliner med lite glitterdetaljer i Amber Mysk, som är ljuvlig. Söt, rik, myskig, sexig, stor. Det här är verkligen den sexiga stora syrran. Jag älskar denna. Sedan hoppar vi direkt in på sidromasken, som är en mer, ja vad ska man säga, jag har gjort en, det är väldigt effektfull. Jag har gjort en orange-gul grafiskt öga som ska påminna om sidromasken. Och sidromasken är en jättehärlig citrus- och myskdoft som är otroligt fräsch och enligt mig ganska unisex. Så passar väldigt många människor citrus, så fräsch. Sedan hoppar jag direkt in i den röda luckan där jag har gjort ett halo eye. Och det halo eyet i rött är inspirerat ifrån Red Berries Musk. Och den... den här parfymen är både söt, bärig, myskig, lite vaniljig, otroligt god. Och jag tror att den här skulle passa alla som gillar den här lite sötare men ändå inte för tunga parfymen. Och sist men absolut inte minst så har jag avslutat med White Musk, och det är den lila som ni ser att jag har på mig just nu. Där jag gjort den här glitter... historien, väldigt enkel men ack så effektfullt. Och White Musken är en blommig bas med mysk, patchouli, langelang, den har också lite dragon, den är så fräsch. Och här finns det definitivt någonting för alla parfymälskare. Alyssa Ashleys parfymer är väldigt, väldigt prisvärda. För 30 ml får ni betala 299 kronor. Finns på diverse återförsäljare, men jag kommer givetvis att länka dem här nere i beskrivningen om ni är sugna på att handla lite grann. Så, jag hoppas att ni gillar den här videon där jag gör 4 stycken luckar och beskriver parfymerna lite mer djupgående. Så njut utav de här 4 looksen, jag hoppas att ni gillar dem och jag hoppas verkligen att ni lämnar en kommentar nedanför. Både om Alyssa Ashley, vad tycker ni, har ni testat något etc. Och såklart vad ni tycker om looksen. Den första looken vi ska göra är alltså inspirerad utav Amber Musk. Och det är den här väldigt väldigt enkla bruna sotade liner med en liten guldglitter twist. Och då undrar ni, hur doftar Amber Musk? Jag tror att ni kan gissa, det är en väldigt varm doft. Alla de här parfymerna är ju som sagt myskbaserade. Och mysken tillsammans med den här varma ambern och framförallt vaniljen. Det är en ganska rik doft och för mig så är det verkligen mer av en kvällsdoft. Den är väldigt sexig, den har också hint av iris och jasmin i sig. Och det gör att den blir lite lite blommig, men det är inte en typiskt blommig doft. Men vaniljen tillsammans med den här värmen tar verkligen över. Men den är ändå fräsch och poppig på grund av mysken. Och jag tycker ofta att myskparfymer gör att de, vad ska man säga, det är den ingrediensen eller den doftnoten som ofta gör att det liksom matchar med de flesta människorna. Och det här är verkligen den söta, sexiga, sensuella, stora syrran som passar perfekt i den här looken. Och den är så himla enkel att göra och passar alla. Okej, första grejen jag gör med alla ögonluckor, oavsett vad ni gör, är ju såklart att ta på ögonskuggsbas. Jag har använt mitt Gloss Gods That Base. Har ni inte en ögonskuggsbas, använd era concealer i ett tunt lager på hela locket, hela vägen från franslinjen upp till ögonbrynet. Och sen så ser ni till, jag brukar köra med min svamp så här över för att få bort allt överflöd. För du vill inte ha så att det liksom
guckar upp sig på locket. Så det är mitt bästa tips först. Så jag ska göra då en brun look som passar den här väldigt sensuella och sexiga doften som heter Amber Musk. Och det här är en liten 5-pence palett ifrån Catrice. Det är deras 5-in-a-box mini eyeshadow palett. Och den är ganska kall, men jag vill att det ska vara en ganska neutral brun, tycker jag passar till den här, eftersom flaskan är det. Ah, I think it's gonna be real good. Så jag kommer att göra en sotad eyeliner. Jag kommer först att ta den här mörkare bruna. Jag är övertygad om att ni allihopa också har en mörkbrun i den här nyansen. Jag tar det på en snedskuren pensel. Det här är ju som en sotad look då, så det jag börjar med att göra är att när ni ska hitta vinkeln på en eyeliner eller någonting sotat, följ vaggan under ögat. Så jag kommer ta då den här bruna, följa vaggan så och helt enkelt extenda den från den delen utav ögat. Och sen så lägger jag den mot nästan längst ut och drar den inåt. Det behöver inte vara helt perfekt eftersom den här ska bli sotad. Om ni ska ha en skarp eyeliner så är principen densamma, men då får man också vara lite noggrannare så att det inte blir, vad ska man säga, snett eller så. Och sen så fyller jag i den här hela vägen. På min ögonform så gillar jag sotad från hela vägen utifrån, hela vägen in till mitt öga. Men en del, om man har till exempel ett väldigt rundat öga eller vill att det ska framhäva ett mer runt öga, då kan man göra det bara ute i den yttre halvan. Men jag gillar att få den här lite mer, vad ska man säga, slickade filen med en lång eyeliner från början till slut. Den största fördelen med ett sotat öga eller en sotad eyeliner, det är ju att det inte behöver vara perfekt. Det som ni ska tänka på som kommer att synas mycket, det är att den här vinkeln som eyeliner är i, också längden, är det enda som är viktigt. Utöver det så kommer ingen se om ögonen inte är helt perfekta, men det är någonting som man kan se om man till exempel sitter och pratar med någon. Så brun ögonskugga på den här penseln, tittar återigen, kolla vaggan på ögat, förstår ni vad jag menar? Alltså själva den undre delen, inte följa den här utan den nedre. Och sen tar jag den vaggan och drar ut. Hur långt man vill, det väljer ni som sagt själva. Jag tror att den är lite längre på andra sidan. Men att man kollar vinkel och längd. Sen tar jag då en liten blending brush. Just det här är Flairs Small Crease Blending Brush. Och sen så tar jag lite grann av den här bruna. Slår av så att det inte är för mycket, så att jag inte blåser upp den här till alldeles för mycket. Och sen så börjar jag lägger den precis på kanten, ser ni det? Och börjar röra fram och tillbaka. Och jag är väldigt lätt på handen. Jag hoppas man ser hur otroligt lätt jag är på handen. Och här då så går jag verkligen mycket fram och tillbaka. Vi pratar inget cirkulära, ingenting. Utan sätt den precis på kanten. Och sen flyttar ni den fram och tillbaka. Där ser ni ju en direkt skillnad på en sotad variant och en icke-sotad. Sen har jag alltid en ren pensel med ingen produkt på. Ni ser att min ögonskuggsbas lägger sig lite över den här. Och jag klappar bara ut den. Jag gör ingenting mer än att klappa ut den. Väldigt mjukt och försiktigt. Innan jag kör nästa steg. Och jag tänker ta samma pensel. Jag bara slår av den lite grann. Och sen hoppar jag in till en ljusare. Det har ni också garanterat. Om ni inte har det. Ni har en mörk skugga. Men inte mer än så. Då tar ni ert puder till ansiktet. Och blandar ihop med den ljus, eller den mörkare skuggan. Och sen drar jag den då ytterligare lite längre upp. Och i mitt fall då så drar jag upp den så att när jag tittar så syns den ordentligt på locket liksom. Och jag är så lätt på handen, det tycker jag är verkligen nyckeln till en mjuk look och framförallt en inte så intensiv look. Och det är att man är otroligt mjuk på handen. Tycker man att det blir för ljus när man har blandat upp den, då går du tillbaka till första steget och skärpar upp den. Men jag vill ha ett ganska mjukt, jag tycker att det är väldigt sexigt, jag tycker att det är väldigt enkelt. Och det här är något som sagt passar på alla ögonformer. Och då menar jag alla. Hooded eyes, mandelformade, runda. Man får anpassa lite efter sitt eget tycke, hur långt din eyeliner ska gå, hur långt ut den ska vara. Ska vinkeln vara mer utåt, ska vinkeln vara mer av vinklad, ni fattar. Samma pensel som ni la ögonskuggsbas på, eller vad ni nu använder till det. Jag använder svampen mycket, men jag brukar ha en liten pensel så här med lite produkt. Sen tar jag bara kanten på den här eyelinern i ytterkant. Jag ser till att det inte blir något mörkt av den första.
Och där kan ni definitivt stanna här och nu, inget mer. Men eftersom den här Amber Musk också har lite guld, det har de ju allihopa. Men jag tycker ändå, jag skulle vilja kanske steppa upp det här lite grann. Jag tänker typ att om du ska gå ut eller du vet så att man vill steppa upp. Så jag tar en glitterig eyeliner. Just det här är en guldglitter eyeliner. Du kan givetvis använda vilken du vill. Och den här är från Viva La Diva. Det finns jättemånga bra prisvärda alternativ som jag tycker mycket om. Men just i guld så hade jag den här hemma. Jag brukar ta av ganska mycket av produkten på eller på liksom penseln så att det inte är så mycket. Sen kommer jag faktiskt då, jag lägger lite. Och sen så kör jag lite grann, alltså jag duttar bara. Och sen kör jag lite grann med fingret. Jag vill inte att det ska vara, jag vill inte att den här eyelinern ska vara skarp. Så jag duttar och trycker ut med fingret. Du kan också använda en pensel och så. Men bara för att få lite mer partykänsla. Och där har ni alltså en look som matchar Amber Musken perfekt. Väldigt enkel att göra, men det blir ärligt talat så himla snyggt, väldigt sexy tycker jag, och väldigt så här varmt och burrigt, och det är precis så parfymen är. Som sagt, på mig så är den väldigt mycket musk, som alla dessa är såklart, men det är också mycket vanilj och värme i den som jag tycker, åh, jag älskar den bara. Den doftar så himla ljuvligt. Nu hoppar vi över till nästa look. Okej, nu ska vi göra en av mina favoritlooks. Ni vet att jag älskar den här grafiska skimriga ögat. Och det här ögat är inspirerat utav Cedro Musk, som är den myskdoften ifrån Alyssa Ashley som är allra mest fräsch. Enligt mig så är den också ganska unisex. Jag kan definitivt se fler använda den här än den traditionella kvinnliga publiken. Och den är som sagt väldigt mycket citrus. Det är så många doftakkorder den här, jag ska faktiskt läsa dem högt. Det är apelsin, citron, fresh, pärlande sukkat, eller sukkat, jag vet inte riktigt hur man säger det. Citron, lagerblad, jasmin, dragon. Men det som jag tycker sticker ut allra mest i den här är det som jag upplever på mig. Det är då att den har lite av den här värmen som Amber Musken också har. Men det är cederträ, patchouli och mysk då. Den har också lite gaiaträ. Jag tror att man säger så. Gaiakträ kanske. Men oavsett om jag beskriver doften så är den väldigt citrusig doft. Som sagt, den lägger sig ganska mjukt på huden. Den har ju som sagt lite amber i sig som ger den här mjukare tonen efter en stund. Men den går på som en traditionell citrusdoft som är väldigt fräsch och väldigt härlig. Helt klart vad jag tror kommer bli en av bästsäljarna ifrån Alyssa Ashley. Just för att den är så himla fräsch och håller sig fräsch hela tiden. Och tillsammans med musken så blir den otroligt harmonisk att dofta på. Så att jag hoppas att ni gillar den här looken inspirerad utav Cedro Musk. Okej, så vi ska göra en av mina absoluta favoritlooks som är otroligt enkelt men ser väldigt avancerad ut för, som inspiration för Cedro Musken. Och som jag pratade om så är Cedro mycket mer, du vet, citrusig och fräsch än de andra. Musken som sagt, ni förstår ju. Och jag tänker göra en av mina absoluta favoritlooks som är som sagt otroligt enkel att göra. Jag har inte lagt någon ögonskuggsbas, för det här är en av få looks som inte kräver en ögonskuggsbas. Jag har bara dragit upp concealerbasen och det på mitt öga. Sedan tar jag en svart eyeliner. Ärligt talat, är det någon kategori som jag tycker spelar ingen roll nästan vilken du använder, så är det en gel eyeliner i svart. De är i regel alltid bra, det finns bättre, det finns sämre. Men det viktigaste är att man jobbar med en platt pensel. Och man får också jobba in produkten lite grann i penseln, så att det inte blir alldeles för mycket direkt. Sen så lägger jag först lite grann på mitt lock. Titta lite upp, så att den kladdar av sig lite grann. En gelaliner kommer sätta sig sen, men bara så att man får ett hum ungefär hur det kommer se ut när du öppnar ögonen. Sedan gör jag, utan att fylla i allting perfekt, en så clean linje som det bara går. Och det viktigaste med en sån här produkt är att man jobbar relativt fort. Nu så gör jag bara själva formen och struntar i att den är helt täckt. Ni ska alldeles strax få se när jag gör det. Men jag vill att den ska vara ganska krisp. Har man svårt att få kanten väldigt rak, vilket är okej, då är det bara att jobba med en mindre pensel eller skära ut med concealer på ovansidan. Sen så kan man om man vill bara runda av den i, alltså kanten, så att det blir en cirkel på hela det rörliga locket. Men jag gillar att göra lite grann av en vinge, eller vad man ska säga,
då blir det den här grafiska looken som jag tycker är så jävla snygg. Sedan tar jag penseln med produkt och nu då så vill jag ha lite mer produkt och fyller i hela den här. Och jag vill som sagt att den ska vara väldigt skarp runt kanterna. Har man svårt att få den riktigt skarp så använd en mindre pensel så här för att verkligen komma åt överallt. Och så får man vara lite stadig på handen och det är inte alltid jag. Saker behöver inte vara perfekt hörni, det är bara smink. Men den här looken känns som att den är jättesvår, men det är faktiskt otroligt enkelt. Man behöver som sagt inte göra exakt den här formen, men jag gillar det på min ögonform. Nästa steg kan du som sagt göra på 1000 olika sätt. Du kan använda glitter, du kan använda skimmer, du kan använda multikrons, du kan använda pigment, du kan använda ögonskuggor, du kan använda matta skuggor, du kan använda skimriga skuggor. Jag kommer använda mig utav den här paletten. Det är Beauty Bees egna märke, det är deras palett Sunset Horizon. Och jag kommer använda mina två favoritfärger. Det är Burst och det är, ja vad heter du? Mirage, jag vet inte om man uttalar det så. Två stycken skimriga skuggor. Jag börjar då med den här orangea. Och då trycker jag först på det, på den här kladdiga gel-eyelinern. Du kan också välja att dra direkt, det beror lite på vilken du använder. Men jag vill att det ska vara väldigt, väldigt pigmenterat. Så i mitten av den här så lägger jag då det här orangea som också kommer passa bra till min klänning idag. Och gillar man också den här lite mörkare looken så kan jag säga att man kan göra en fantastisk snygg sminkning bara genom att ge lite definition till mitten av ögat så här på det här sättet. Sedan tar jag den ljusare färgen och lägger den på inre delen, men även den yttre delen. Och så där har ni ju en sjukt kaxig sminkning som faktiskt är väldigt lätt. Jag vet att ni ibland är så här, jag kan inte klara av det, men ni kommer klara av det här. Ni kan göra den så liten och så stor som möjligt. Jag gillar en ganska effektfull variant som ni känner mig liksom. Och jag gillar att det syns när jag tittar rakt fram. Så nu sätter jag bara på ett par fransar, mascara, vad jag nu vill. Och sen är faktiskt looken färdig. Och där har ni alltså looken inspirerad utav Cedro Mask. Och som ni förstår, alltså den här är kraftfull, lite uppkäftig och väldigt, väldigt härligt citrus. Alltså mysken finns där och den här rundheten finns i botten. Men den är enligt mig väldigt unisex och väldigt, alltså det är mycket citrus i den här. Och det är definitivt för den som gillar fräschare dofter och vill att de ska bli mjukare under dagen liksom. Börjar ganska stickig på ett bra citrusvänligt sätt och sen blir den väldigt mjuk. Så var den looken alltså färdig. Nu ska vi göra en inspirerad liten sminkning som är väldigt enkel och såklart prisvärd. Och inspirationen till den här är alltså Red Berries Musk. Den här har också väldigt många doftnoter i sig. Men framförallt i botten så har den iris, vanilj, musk, ljust trä. Men den har också en hel del blommor i sig. Och jag ska säga allihopa så att ni får dem med er. Ambrettefrö, röda bär, persikoblomma, jasmin, magnolia. Och sen har den faktiskt bergamott och rosépeppar i toppen. Och rosépeppar och bergamotten i toppen tycker jag rundar av den här parfymen väldigt mycket. Det är i min, vad ska man säga, i min egna bild en väldigt söt, milt blommig, även om det är många blommor så är den väldigt milt blommig, väldigt söt, bärig och sen så mjuknar den av till någonting som de flesta av de här gör eftersom den har musken i sig. Vaniljen är också där men jag skulle inte kalla det en vaniljedoft. Jag tycker att den hjälper till att runda av den så himla fint som sagt, men det är en söt, bärig doft och inte söt som ett sliskigt sött utan det är ett sött som ni tänker ungefär som bär liksom. Den typen av sötma med lite blomma, lite vanilj och så kommer det här rundandet med musken och trät. Ljuvlig doft. Och jag ska då göra denna röda, eller den blev nästan lite rosa, men röda super, super enkla halo eyet. Inspirerad då av Red Berries Musk. Den här looken ska ju då såklart vara röd, precis som Red Berry Musk är. Och skulle jag någonsin göra en röd ögonskuggslook utan att använda min egna palett Incendio, som jag för 2 år sedan tog fram med Gloss Gods. Klart att vi ska använda den hörni. Och jag tänkte att i den här looken så tänker jag att vi ska prata om ett väldigt, väldigt enkelt halo eye. Och för att förenkla det hela, halo eye är alltså där man har 2 skuggor i inre och yttre delen utav locket och någonting i mitten. Och det går att göra väldigt avancerat, men vi ska göra en väldigt, väldigt enkel variant utav det idag, precis som alla looks i den här videon. Först och främst så har jag tagit min ögonskuggsbas, ni vet jag pratat om det 1000 gånger. Så viktigt för att få allting att hålla. Och jag använder ju i stort sett alltid min That Base ifrån Gloss Gods. Det är ju liksom ett jättebra prisvärt alternativ.
Alltså gud, jag tog på mig då Red Berry masken för det här och den luktar så gott. Oh my goodness. Okej, låt oss då köra incendio. Jag kommer använda den här röda. Och sedan så kommer jag använda en eller två skimmer. Det beror lite på. Men återigen, det här går att göra med alla färger, allting så. Men låt oss inspireras av den här fantastiska lilla doften. Jag har börjat med att ta min skugga oavsett vad det är för färg. Och jag använder gärna en sån här platt men ändå lite fluffig pensel. Och sen så börjar jag och... Vad ska man säga, jag börjar typ blända den lite direkt, förstår ni? Jag är återigen väldigt lätt på handen. Och eftersom jag vill använda minimalt med penslar och minimalt med skuggor, så liksom börjar jag jobba ut den här direkt. Åh, den här är magnifik, så stolt över den här. Och jag börjar liksom, jag klappar på den snarare än, och ni vet, flytta den på något vis. Oavsett vad jag sminkar och oavsett vad jag gör så har jag nästan alltid en helt ren blending brush. Det kan vara vilken som. Och sen så går jag liksom bara in i kanten och jag har ingen extra produkt på den här, ingenting sånt. Utan jag jobbar bara, och sen jobbar jag ihop de här lite grann. Den här looken kommer att bli lite rosa. Och det är helt enkelt för att jag tar jättelite skugga på själva penseln, bara så att jag kan blanda ihop dem. Men det blir ju så när rött blandas ut så blir det lite rosa. Men jag försöker fortfarande hålla den här röd. Så packa på i inre och yttre kanten. Och sen så sveper jag fram och tillbaka. Jag är ju också ett stort fan av att ha ögonskugga under ögat. Det ramar in, det liksom får ögonen att poppa, alla sådana saker. Så jag tar bara en liten snedskuren pensel. Rent krasst, om du inte har det, kan du också använda en liten tops eller lite så. Jag fokuserar på inre och yttre kanten för att följa den här röda liksom där uppe. Alltså där det är som mest pigment liksom. Och jag sa ju att den här looken skulle vara jätte enkel, och då menar jag jätteenkel. Så det viktigaste här är att man helt enkelt övar på hela sin blending-grej. Alltså att man mjukt och följsamt kan buffa ut en ögonskugga utan att det ser ut som ett blåmärke liksom. Lite produkt, lätt på handen, fluffig pensel. Sen så kan ni ta vilken typ av skimmer som helst, men eftersom det ska vara mer rödtonat så kör jag inte på champagnen. Och jag kör inte på en orange, utan jag kör den här lite mer rosa, jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva home. Men ja, och sen så bara klappar jag på. Jag börjar med att klappa på precis i mitten utav ögat, och det kan jag göra på båda. Fingret, borste, spelar roll. You do you. Jag föredrar fingret väldigt ofta, men mina naglar är ganska långa just nu. Så när jag har lagt den på plats, då tar jag lite grann på den fluffiga penseln. Och sen så hjälper jag till att mjuka upp kanterna. Inte för långt ut, och sabbar vi allting som vi redan har jobbat med. Men precis i kanterna av den här för att mjuka upp. Nej men alltså, det här är så enkelt. Om ni övar lite så är det 5 minuter bort. Och det här är en otroligt effektfull ögonsminkning som också går att steppa upp. Det går att lägga glitter, det går att göra grafiskt, det går att lägga fler färger och så. Men otroligt enkelt, och tekniken är densamma. Och där har ni alltså en så himla enkel Halo Eye som ser sjukt avancerad ut, som är inspirerad av Red Berry Musk. Alltså jag gillar den här doften så mycket, just för att den är så himla bärig men ändå lite söt men ändå fräsch. Alltså jag kan inte förklara den här doften riktigt mer än att den har alla elementer. Den är nästan lite citrusig, men den har också en sötma, och vaniljen är där, och såklart musken är och bara rappar in allting. En väldigt unik och härlig doft som jag tycker väldigt mycket om. Och som sagt, jag älskar ju det röda. Det vet ni kanske vid det här laget. Så himla roligt, verkligen. Nu ska vi göra den här looken. Väldigt enkel glitterlook. Och den är då inspirerad av White Musk. Och det här är en mer blommig, mer traditionell vit musk parfym. White Musk har saker som patchouli. Det har också langlang, geranium, jasmin. Den har lite ros. Jag vet inte om jag upplever att det är svinmycket ros, i alla fall inte på mig. Jag tycker att langlangen är väldigt tydlig, och det är en blommig doft, men det är inte heller en speciellt tung blommig doft. Jag tycker ingen av de här parfymerna från Alyssa Ashley är speciellt tunga, utan de är ganska fräschiga och poppiga i noten. Och den här är just det, fräsch, poppig. Det är lite
Jag tror att det är dragon som är en av doftnoterna som jag också märker av. Den har som en liten kryddig spice. Men däremot så är den inte speciellt tung. Håller hela dagen. Väldigt, väldigt fräsch, mysk och blomdoft. Låt oss börja då med looken som är inspirerad utifrån White Musk. Och den här är lila som ni ser, så det blir någonting lila i den här. Och vi ska göra någonting som jag älskar. Vi ska nämligen använda glitter. Först och främst, jag har lagt min ögonskuggsbas, samma som jag gjort i de tidigare luckorna, Gloss Eyeshadow Base. Och sen har jag faktiskt för en gångs skull, det är inte så ofta jag gör det, tagit en liten puff med puder och satt ögonlocket. Är ni väldigt oljiga, då rekommenderar jag, och nu menar jag oljiga verkligen, allting brukar lösa upp sig liksom, då kan ni göra det oftare. Men jag är så pass torr och jag föredrar att mätta ögonskuggsbasen med ögonskuggorna istället för pudret. Men när jag ska fokusera på glitter, speciellt i en sån här glitterpalett, då brukar jag faktiskt sätta först. Men det första jag ska göra för att typ markera ögat lite grann, det här är en palett från Isadora. Det är deras Quartetti Ocean Breeze. Den är jättefin, jag ska använda den här typ, ja, men lite som min tröja är, lite så här lilac. Och jag tar en stor fluffig pensel. Sen är det viktigt här att man tar på hela penseln nu. Eller viktigt och viktigt, det blir mycket mycket enklare. Slår av lite, sen så kommer jag, om man trycker lite här, inte så att ni gör illa er liksom, där mitt lock liksom är inåt, förstår ni vad jag menar? Där mitt rörliga lock tar slut, där börjar jag bygga upp den här. Det här är för att jag vill ha en slutkläm på glittret. Jag jobbar alltså in en typ av skugga bara här. Och jag tar ofta en väldigt ljus. Som ni ser så kommer den här matcha min tröja fenomenalt bra. Och också White Musken. Den har ju den här lilac, ljuslila, rosa historien that I love. Och sen så jobbar jag då bara den här fram och tillbaka. Jag lägger lite extra precis här. Och i slutet, så tänk att det är som en regnbåge, precis. Och mitt enda krav är att den ska vara mjuk och bländad, och det blir det nästan alltid med en så här ljus skugga. Och att när jag tittar rakt fram i spegeln då, som jag tittar rakt in i, så syns det lite, lite över mitt crease. Så att den här lila hela tiden finns kvar när jag sedan lägger på nästa sak, om man säger. Så jag jobbar in den här med någonting fluffigt, jag gillar den här, det här är Sigma E40. Oavsett, ta bara någonting stort och fluffigt. Och sen jobbar ni in det. Behöver inte heller vara perfekt eftersom vi ska lägga någonting så intensivt på mitt lock. Och vill man göra det här ännu enklare och inte hålla på med glitter och så, då tar ni bara ett skimmer nu på fingret och lägger på locket. Och sen har ni en fantastisk, fantastisk fin look. Jag tar samma pensel och lite utan den här på kanten. Tittar uppåt och lägger även lite precis under ögat. Det behöver inte vara mycket, vill man inte så gör man inte det. Men du bara bländar precis under franslinjen. När jag har gjort det så kommer vi då till det mest fantastiska. Det här är en glitterpalett från Berry M. Jättebillig. Det är Glitter Cream Palette från Berry M. Och jag tänker då använda den här lila. Vill man inte ha något jättelika poppigt liksom, så kan du blanda den lila och den ljusare. Eller multichromen eller den här vita. Men jag tänker i alla fall börja med den lila. Vanligtvis så brukar jag ta ganska mycket och lägga på. Men jag vill inte att det här ska bli riktigt lika skrikigt. Så jag tar så att jag har rejält ändå på fingret, och sen så bara försiktigt trycker jag. Det gäller att inte ta för mycket samtidigt, då kommer det falla ner väldigt mycket på ansiktet. Utan när jag vill ha ett lite mörkare, då tar jag på fingret, blåser av och lägger. Jag kommer få lägga med pensel allra längst in för att nageln är i vägen. Åh, kolla bara lite. Och sen lägger jag den på hela mitt rörliga lock. Jag gör ingenting mer än det just nu. Jag ska se om jag kan komma lite längre in. Men jag vill ändå ha ganska mycket skimmer. Sen så bara klappar jag så här. Lite, lite uppåt. Hela tiden, anledningen till varför de här enkla luckorna blir så enkla är, regeln är liksom, var försiktig, ta lite i taget. Använd väldigt mjuka rörelser. Plus att ert ögonområde är ju fan ömtåligt. Så var definitivt försiktiga. Klapp, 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 klapp. Och där ser ni vad fint det är. Jag ska ta en liten pensel, bara precis till min inre vrå här. För att jag inte kommer åt med mitt finger riktigt. Och sedan tar jag första penseln och lite, lite ögonskugga. Det är bara för att det ska glida finare. Och sen så hjälper jag glittret helt enkelt. Och bara jobba sig lite, lite längre upp. Så att det blir väldigt välblandat. Och jag klappar och smådrar lite grann.
för att flytta glittret uppåt. Och där har ni alltså den färdiga looken inspirerad av White Mysk. Och alltså, jag kan säga det direkt nu. Gillar du en mild, blommig, myskig, väldigt fräsch doft, så är definitivt White Mysken för dig. Men alltså, den här looken är så effektfull, så snygg, passar både till fest eller faktiskt vardag, om man väljer kanske en lite mer nedtonad skimmer eller glitterfärg. Åh, så himla lovely. Jag hoppas att ni har gillat de här fyra looksen. Ni får jättegärna lämna en kommentar här nere i kommentarsfältet om vilken look ni tyckte om allra bäst. Superkul att få jobba med Alyssa Ashley. Jag hoppas också att ni har gillat min parfymrekommendation. Jag länkar dem givetvis i beskrivningen, så kan ni kika in dem mer där. Tack så jättemycket för idag, hörni. Bye!